Vart lika rätt som jag, eller? Vilken skrik jag fick till. Till jävel! Till jävel! Jag vet inte faktiskt. Jag vet inte. Visst fan, det var här, det var en jävla massa folk i den tåget. Det var ju många folk som helst här inne. Var det så? Står jag här, där står jag en snubbe. Bland annat. Det är läskigt för mig i alla fall. Vad är det där för någonting? Fan, gillar inte det här alltså. Nu spelar jag spel på dagarna bara för att det inte ska vara läskigt liksom för mig att spela. Jag hör folk. Inte en ficklappar kvar eller? Okej, här står det massa folk eller? Nej, jag tänker slösa alla skott. Jag är bara pistolen nu, det var inte så bra. Här har jag varit va? Här var det lugnt och skönt va? Så jag kan ta en ny, jag fick ammo på den tror jag. Bra. Därifrån kom jag. Ska jag upp här eller? Där är den jag som har skjutit, okej. Okay. Ska jag upp här alltså, är det tanken eller? Här är också stopp ju. Batteri, bra. Okej, det var här det var. Massa folk. Det är massa folk, ja. Ingen bra pistol, jag är bara så här alltså. Seriöst. Ja, kom igen då. Fuck, jag har inget skott kvar på den. Är det din här jävel? What the fuck? No shit. Det kan man säga att de här droppen har inga skott kvar heller. Sju skott, seriöst. Då är det inte ens en med. Nu är det okej liksom, för nu är det ganska ljust ute och det är liksom... Inga, jag vet vad som kommer att hända liksom, men snart vet jag inte vad som kommer att hända. Då är det inte lika roligt längre. Vad säger du så? Jag hör ju folk någonstans, seriöst. Jag hör dem ju fan, jag vet inte vad ni hör dem. Jag måste amma, jag måste lysa, jag måste allting just nu. Sju skott kommer inte långt på. Man kallar på den andra även då. Åtta på den. Oj, god. Fuck you, man. Nej, dog jag också. Ah, dog. Fan, va? Nej. Ja, jag skulle vilja savea mig själv. Jag kommer så här långt. Släpper jag om allt igen, skiten. Ja, jag har ingen val. Jävlar. Jag tar lite mer uppenbarligen. Jaha. Hur vill jag ha det för att vara där? Om jag attackerar mig, det kommer inte ha en chans att fan komma klara mig. Det är ingen liv ju. Seriöst. Nu ska vi vilja savea nu alltså. Vad säger jag på sängen då? Nej. Healing kvar, nej precis. Det här är fan en healing. Det här är fan en healing. Det här är fan en healing. Du skämtar, hitta en healing.
Och halva livet. Jävlar, jag tänker på att kunna få savea också. Det vore ännu trevligare. Okej. Okay. Börja köta vidare då. Jag laddar om den här förresten. Ursäkta vad jag pratar hela tiden. Fan, det är på flera skraj och sådär. Men vad fan tar jag nu? Jag ska in här eller? Jag ska vidare här va? Därifrån kommer jag va eller? Jag ska in den här dörren garanterat. Här är vad fan. Här ska jag in säkert. Ah, jag fan pumphagel också. Nu. Känns med det ingen bra idé att använda det vapnet alltså. Här var det mörkt, hörru. Jag tror fan jag kan komma ut alltså, i ljuset igen. Jag ska bara komma hit och healing. Det var en sån där grej. Här kan jag fan savea ju. Det är så här man ska jag säga på. Yes. Jag har savat nu, jäklar. Nu finns det hopp i det här spelet, va? Inte massa trevliga saker. Ingen healing dock, men... Kan du ut igen då? Ut i ljuset? You asked who Rosendahl is, right? I've got an old... where is it now? Tape recording from the last Industria festival. I'm looking for Walter Rebel, not Rosendahl. But this is King Rosendahl. Walter Rosendahl, it's his voice, his recording. Even the statue. I understand. And I don't know what's going on here. His voice, his statue. Ja, det är han också. I want answers. Yes, I'd like a little clarity on this matter myself. Then help me. Where is he? Det är tydligen han då, vi letar efter, okej? Okay. After the evacuation he organized. Just continue your way to the town hall, to his old office. Maybe you can find out where he headed out to. What's the fastest way? You have to cross the old Rosendahl factory in front of you. After that... Factory? You can't miss it. Åh helvete, klicka på knapp, klicka på knapp! Lugnt och skönt sa jag, oh bullshit! Ah, kulan! Vad hände precis? jag har ingen vapen, vad fan, hallå vad är det med vapen fanns? Jag klickar på knappen så att du kan inte skjuta längre. Jag är tillbaks igen. Vart kommer ni då? Där kommer den. Kommer nästa jävel. Oh shit. Kan de sprängs bara? Okej då. Det var mer skit där. Va? Det var mer skit. Inga minus som sprängde mig. Då förra gången var det minus som sprängde mig, fan. Hur kommer det sig då? Det är olika spelet ändå. Olika varianter. En kula kopparna, ja. Ah, ja, bra. Jag springer bort och savear igen nu, eller? Det är bara två skott, vet du. Det är det som är problemet. Jag har inga skottkoppar, men jag använder den absolut en gång. Vad går här? Det känns som att här ska inte gå, eller hur? Inga skottkoppar den gör heller. Vad går här för någonting?
Där är en snubbe. Mer ambition när jag går vidare här. Ska du ha sett mig nu eller? Kommit upp till mig? Jävla många var här nere. Var det där? Där var en annan jävla snubbe. Ja, jag ska dö på den här. Man kastar här på dem eller? Okej, okay, du skjuter på mig. Vilka är här? Vad man gör då? Ljus. Större ljus. Kan du klättra ner här? Nu ska jag klara mig igen. Gött. Nu ska vi se vad som händer då. En låda också. Jag ska använda den här igen, va? Säkringen säkert, så sagt vad som förra året, ja. Stängde av någonting nu, tyvärr stängde av dock. Ska jag följa den här jäveln? Jag går upp här eller? Jag vill gå upp där, fan. Det låter skit. Okej. Ska jag upp över taket i fall eller? Jag måste prova det fan. Det måste finnas andra väg att komma ner på. Jag har gjort det här innan då, visste inte jag. Hoppa ner här kan inte jag. Ja nu va? Jag har chans att hoppa ner här. Jag gick tydligen att göra det, men det var för mycket torska där då. Så mycket. Ska vi då savea den här skiten nu? Kan man göra det eller? Vart var savningen någonstans? Så här borta va? Lika snabba, tur det. Sådär någonting. Mer folk där inne. Fan vilken robot eller skit var här då? En kula kvar. Tänk på det. Byt vapen istället. Fuck. Det är bara ena avstängd. Grön. Det var röd förut där. Då ska jag fan ta palestin också säkert då. Den kommer åka ner sen tror jag. När den tappar strömmen typ. Det var två röda förut. Då ska jag in på nästa ställe då. Han löste det problemet. Ja. Ammo, bra tack. Fick jag ammo till då? Tänkte inte ens på. Jag fick inte till den här jäveln. Kanske kommer bli scary snart, eller? Man ser hur den ser ut faktiskt. Shotgun, det är en sån här runda grejer. Healing, det ligger fan healing där. Vad innebär det tror vi då? Vad innebär det då tror vi? Kommer bli katastrof. Kommer bli kaos här ute. Ja. Ladda om fan på en gång. Jag fick lampan. Ja, nu köttar vi då. Hur många är det här inne då? Det enda står och väntar på mig där. Ljus. Ja, dörr. Då bara titta på mig du. Var det inte. Nej, det kommer fler. Den är inte lika läskiga längre. Alltså, varför inte nu när man kan ta och vänta på dem? Nu är det okej.
Värt att springa emot det, då är det värre. Han ploppar upp bara. Åh, helvete. Varför bara så jag börjar spel för? Kommer byta yxan. Det kommer att komma någon jävla här, garanterat. Shotgun, två stycken. Inte in där, skämtar du eller? Inte in där. Okej. Okay. Har jag gått in där för då? Okay, jag gick in på fel dörrar, seriöst. Är det healing till där borta? Det är fan healing till där. Jävlar, och jävlar du var så... Jag var jävla äckligt! Var såg jag sett där roboten? Till jävel, åh helvete! Vart lika rätt som jag, eller? Du skrik jag fick till. Till jävel! Till jävel! Ha? Vart du också rädd? Jag känner att du också varit rädd. Nej, okej. Okay. Moder du är då? Alltså vänta på mig när jag snubben delar där. Är det fler robotar alltså? Jobbigt läge. Där nere står en jävel. Ska jag dit i alla fall då menar du? Ah, jag ska springa där. Ska följa den här kabeln här, jag ska stänga av den här jävla borta. Okej. Okay. Ge mig ammunition nu, please. Ja, pistol. Fan, jag vet inte pistol. Jag vill ha en shot, jag vill ha den här jäveln. Okej. Okay. Man kommer upp där en steg i alla fall. Det blir surprise här, garanterat. Eller är det slut? Fan, det är slut alltså. Åh, kolla att det är båda två. Det var som fan, jag lyckades tror jag. Vart är det D2? Jaha. Du är fett fail här nu. Du måste ju fan inte... Du är fett dö alltså. Då... Jag tänkte att jag ska klicka för långt nu med neråt-knappen. För då kan jag ramla ner. Vad fan är det att jag gjorde det? Åh, herregud. Har du sett att den har autosavat någonting? Jag har fan inte sett det alltså. Kommer... Roboten kommer tillbaka här eller något. Det var så jävla illa. Ja, det var det. Jag visste det. Stå till. Jag dog där nu. Jag vet att det ska vara mer jävla snubbar. Tur att han lät den fall så jag skulle... Kunde ha en liten chans. Okej, okay, nice. Ja, jag kan höra någon gång, absolut. Skulle du döda mig nu? Skulle du döda mig nu? Det verkar som du ska göra det, Malin. Skjuta! Jag har ingen skott kvar. Fan, helvete, kom dö nu. Fan, illa. Jag har ingen skott kvar, sådär.
Katastrof. Ja, illa. Shotgun har 3 stycken. Nu är det lika lite liv vi hade på början, när jag började det här spelet. Jävlar, 1 kula, 2 kulor kvar. Och typ 1 träff. Med vapen. Åh, herregud. Gick det att lösa, tror du? Eller kommer det komma mer skit nu? Jag tror fan jag klarar det. Kommer komma något. Jag måste ju fan ha någonting att skjuta med här nu. Jag är så körd. Jag vill inte spela om till början igen. Orkar jag inte. Game saved. Kom upp. Gå upp. Game saved. Jävlar vad nära var att fejla. Men jag har ju fan ingen liv nu för att komma vidare. One day he just appeared in the institute to all the scientists' surprise. I can imagine. Okay, nice. He had a save point. Ah, nej, ingen lys i kvar. Det kommer bli ännu värre då. Måste jag upp här? Var det någon som snackar med mig här uppe? Har du tips eller vad sitter du här igen? Jag ser inte så lysen är någonstans, eller vart fick, vart de där är någonstans. Kan inte gå va ens. Fuck den alltså. Eller? Ah, inga, fan, inga ammunition kvar. Det sprängs där jäveln. Okej, den sprängs bara. Nu är nära den. Ja, jag tror att jag hade liv kvar. Lite grann i alla fall. Okej, det finns flera här inne uppenbarligen än bara den där som jag hittade första gången. Varför jag såg, varför jag såg någonting? Kan jag ska gå ut i trappan bara alltså, eller vadå? Syns vi hoppar ens. Det är problem. Okej. Okay. Så kolla så här så att det inte är håligheter och skit. Okej, okay, det är en sån där grej. Okej, okay, trevligt. Man känner vi igen som förut. Ja. Ingenting annat. Nähä, ska jag tillbaka igen eller? Det är den ena änden, ja. Stanna. Här är fan, här är för fan den. Skämtar du med mig? Vart var den där jäveln? Fick jag menyn då? Så fick jag, kan det vara den där jäveln? Va? Ljus. Ja, kolla, det är fan den jag hittar. Ja, kommer komma nu då. Kolsvart. Ja. Och ingen lys alls.
lyse. Ja, det är fan, det är starkare lyse nu. Kan det vara så att man får lyse hela tiden? Det vore ju snällt. Alltså, har någon stark chans att komma vidare liksom. Game saved. Jävlar! Okej. Okay. Vad är det musik som kom på nu? Ja. Ingen healing va? Jag avslutar där tror jag. Det var en ganska bra runda ändå. Jag skabbade några gånger. All right. I got eyes on town hall. It's close. Well then, don't get yourself killed at the last hurdle. Just up that hill, and you're there. Thanks for the heads up, old man. Oh, anytime.